skåning som säger Ödrygen regen, som Kalle, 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 Kalle på spången. Så skåninge är din kropp och minten, så Kalle, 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 Kalle på spången. Men skåningen reder sig gott som man ser, fast lapparna oftast på honom ser ner. Det visar Per Alling och Brandsport med fler. Och Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på spången. Kan du inte ta något där? Jag sa det. Ja, 93. Så. Så, ja. Hörs det bättre? Ja. Okej. Ja, jag har ju varit rockartist en gång till, så då håller man inte, ja, man håller så. Ja, ja. Okej. Men jag... Ja, det är en båt. Ja, men var kommer den ifrån? Ja, vi vet inte riktigt. Men... Det var lite dividerande om den skulle vara komma från Kornholme där nere och Sjövåsjön eller inte, men det gör han inte. Han kommer från Sälling i alla fall. Vi hoppas få träffas min vän här tillsammans igen. Ja, vi ligger ut mot vägen.